3158 eller 4144 eller 4169. Lös ekvationen, så ska vi börja med A. Har vi 2x, och därmed 3x är lika med 60. Samlar vi, så har vi 5x är lika med 60. Dividerar vi med 5, därmed 5 båda led, så har vi x är lika med 12. Blir det 1 där. Så blir 10 dividerat med 5 är 12. Titta på B. Ni kan göra prövning om ni vill. Jag är ganska säker att jag gör det rätt. Okej. Okay. 9i. 3 med 5i. Är lika med 28. Samlar vi alla i. Så har vi 4i. Är lika med 28. Dividerar vi båda det med 4. Med 4. Så har vi i. Är lika med 7. Så. C. Så har vi x, är där med x, så tar med 4, är lika med 22. Så har vi 2x, så tar med 4, är lika med 22. Och då adderar vi båda led med 4, därför vi vill göra att x kvarar fri, så har vi 2x, är lika med 26. Och då dividerar vi båda led med 2, så det blir bara x kvar. Då är det 13. Mm. D. 5x, subtraherar med 2x, adderar med 1, är lika med 61. Samlar vi alla x, så har vi 3x, adderar med 1, är lika med 61. Subtraherar vi båda led med 1, så det blir här 0, så har vi 3x, är lika med 60. Dividerar med 3, dividerar med 3, x är lika med 20.